Då ska jag med hjälp av figurerna här tala om exakta värden för tangens v, sinus v och cosinus v. Då vinkeln är 30, 45 och 60 grader. Svara i en tabell. Så Då får jag helt enkelt ta och rita upp en tabell. Här då. Här så sätter jag vinkeln v och så skriver jag här då 30 grader. 45 grader och här har vi 60 grader. och Där så kan vi låta det vara tangens v. Och så skriver vi bakom nästa sinus. Sinus v. Och i sista kolumnen så skriver jag cosinus för vinkeln v. Sådär! Och så sätter vi igång. Då och Tangens det är detsamma som motstående katet delat med närliggande katet. Och Om vi börjar med 30 grader så har jag motstående katet här, den är 1. Och Närliggande katet det är den här, det är roten ur 3. Så svaret blir då 1 delat med roten ur 3. Så 1 delat med... Kvadratroten ur tre, sådär. Och sen kan vi ta sinus och cosinus också. Sinus för den här vinkeln det är ju motstående katet delat med hypotenusan. Alltså 1 delat med två. Och cosinus v det är närliggande katet genom hypotenusan. Så det blir kvadratroten ur 3 delat med 2. Sen tar jag 45 grader och den hittar jag här. Tangens det är då motstående katet delat med närliggande katet. så Resultatet blir 1 1 delat med 1 är 1. Sinus så är det motstående katet genom hypotenusan, alltså 1 delat med kvadratroten ur 2. Och Cosinus V det är närliggande katet delat med hypotenusan, alltså 1 delat med kvadratroten ur 2. Sedan har vi 60 grader och 60 grader har vi där. och Tangens det är då motstående katet delat med närliggande katet. Så Det är kvadratroten ur 3 genom ett som är kvadratroten ur tre. Och sen har vi sinus så är det då motstående katet genom hypotenusan. så Det är kvadratroten ur 3 delat med två. Och sen Cosinus är alltså närliggande katet genom hypotenusan. Så att den blir då 1 delat med 2. Sådär!